Moderaterna och Folkpartiet. Tack för det. Då går vi tillbaka till punkten om justering av förbundslistan. Och votering är begärd av det. Vill Birgit säga någonting först? Birgit säger någonting först. Ja, det är en ordningsfråga. Och jag tycker, när vi har den här öppna timmen, men alltså för Socialdemokraterna, när det är så mycket folk här som vill ställa frågor, så tycker jag att man kunde utöka den här timmen till åtminstone ytterligare en halvtimme. Det har vi gjort tidigare och jag förstår inte varför man inte skulle kunna göra det även nu under inledning. Ja, vi utökade det här med en kvart ungefär. Någonstans måste man ju dra gränsen. Maria, varsågod. Jo, jag tänkte bara säga, angående vårt förslag till beslut, så är det så att vi vill att nämnden uttalar att så mycket som möjligt av TV-eken ska bevaras. Att vi ska skicka med det till Trafik- och renhållningsnämnden. Vi vill också att man ska göra en framställan till Trafik- och renhållningsnämnden att vi ska få yttra oss om eken här, eftersom det är lokalt. Det är jätteviktigt att vi får förankra det här. Och sen så vill vi att Trafik- och renhållningsnämnden tar fram, att be dem att ta fram lösningar till att bevara eken eller delar av eken. Och det är precis det som även har kommit fram här bland de som har varit här. Så därför så vädjar vi att vi lyfter den här nu och tar det gemensamma beslutet. Så nu vädjar jag till nämnden, vi kan väl enas om det här. Jag tror att alla vill bevara den här eken. Och så har vi lyft det till politisk nivå, för att nu har det varit på tjänstemannanivå. Och det är därför det har blivit så tokigt och kanske kostat en massa extra pengar än vad jag skulle ha gjort. Tack för det, Maria. Då tar vi votering. Ann-Marie? Jag föreslår att voteringsordningen blir så då att om man besvarar frågan med ja, så vill man ha en med dagordningen. Nej, att man inte vill ha en med dagordningen. Tvärtom. Om man svarar ja, så ska man inte ha en med dagordningen. Då upprepar jag då. Om man vill svara på frågan med ja, så ska dagordningen vara utan beslutsärende. Och nej, så är det justerad dagordning. Då frågar jag Maria Antonsson. Nej. Erik Hafström. Ja. Namiru Dahlsson. Nej. Kitty Eriksson. Ja. Lotta Djur Martin Lööf. Ja. Katrin Tetzel. Ja. Magnus Lingen. Nej. Birgit Marklund Beijer. Nej. Stefan Nilsson. Nej. Erik Nyberg. Nej. Erik Snapp. Ja. Johanna Sjö. Ja. Johan Schelin. Ja. Då finner jag att 7 har besvarat frågan med ja. Utan beslutsärende. 6 har besvarat frågan med nej. Vi går till riksdagen. Bra. Vi går till riksdagen. Ja, vi gör det. Jag har kontakter där. Vi möts vid eken. Vi ska ha 30 000 underskrifter. Då får ni se det. Det är det bästa. Ja, jag vill fråga lite, jag är ny, ganska ny i nämnden, då är det inte annan än några poäng tycker jag.
han som lämnade medborgarförslaget. Och det var angående, det stod att vi har inte ansvarat över den där seniorboende. Men jag undrar om han är...